Nej, de här ugglorna liksom. Ja, både, jag vet inte vilken håll de kommer ifrån. Både lappugglar och slaguglar. De är så oberäkneliga. Ja, men slaguglan är väl jävligare att gå till anfall. Ja, den är... Ja. Så, man har, en del är hur snälla som helst och en del är för jävliga vissa tidpunkter på dygnet framförallt. Även lappugglarna? Ja, lappugglarna är också inget snäll, men de här är ju rätt så vana med folk, tror jag. Ja. De kanske inte reagerar lika mycket.